Visste du att du kan lära dig svenska överallt, även när du promenerar i skogen? Häng med så får du lära dig några nya ord på svenska. Jag har gått upp på en kulle och bakom mig finns en fantastisk utsikt över skogen där nere. Bakom mig växer en tall. Tallen är ett barrträd. Tallen har inga blad. Tallen har barr. Barren sitter kvar även på vintern. I den här skogen finns det många stenar. En sten, flera stenar. Här var det någon som eldade. Enligt allemansrätten ska man undvika att elda på stenhällar. Det får man inte göra för stenen kan spricka. Den här växten heter ljung. Den brukar blomma på hösten. Det här är en liten grotta. Stenarna i skogen kan vara väldigt stora, jättestora. Och om du vill beskriva någonting som är jättestort kan du säga gigantisk, enorm, massiv, kolossal, bautastor. Här har vi ett träd som har fallit ner. Det här trädet är fallet. Det här är mossa. Mossa är en växt, en grön, mjuk växt som ofta växer på stenar. Och det här är en lav. Lav är inte en växt utan en blandning av två organismer, svamp och alg, som lever i symbios. Här har stenen spruckit. Spricka, sprack, spruckit. Och det som finns kvar här är en spricka. Att spricka betyder att gå sönder och det som är kvar är en spricka. Ett annat viktigt ord är en kotte, kottar. Det här är tallkottar. Det här trädet heter en en. Och det är också en barrväxt med barr. När du är ute i skogen kan du säga: jag tar en promenad, jag promenerar, jag strollar, jag går i skogen. Och om du är länge i naturen och har en packning, då kan du säga: jag vandrar. Här växer lingon. De är mogna i augusti eller september. Här bakom mig står en gran. Granen är också ett barrträd. En grankotte. Här finns det många stenar som ligger huller om buller. Många undrar varför det är så. Anledningen är att isen som började smälta efter istiden drog med sig många stora och små stenar. Och nu ligger de kvar så här, huller om buller. Varje träd är skyddat med bark. Barken skyddar träden från sjukdomar och insekter. De här växterna heter ormbunkar. Här i skogen finns det många stigar. En stig, stigar. Det brukar finnas flera stigar som man kan använda när man promenerar i skogen. Det är viktigt att hålla sig till stigen så att man inte går vilse. Nu på våren är det ganska blött i skogen och det finns flera vattenpölar. Det här är faktiskt blåbär. Och blåbär blir mogna i slutet av juli eller i början av augusti. Ett staket. Staketet är trasigt. Det har gått sönder. Det här är en liten bäck. Vattnet rinner. Det här är ett skum. Det här trädet är sågat. Någon har sågat ner trädet. Ibland finns det markeringar på träden i skogen. De visar vart du ska gå så att du hittar rätt. Det här är en stubbe. Det är det som finns kvar när man har sågat ner ett träd. Här finns det flera stubbar och det här är en stock. Det här är ett elstängsel. Rör aldrig elstängslet. Du kan få elstöt.
Bäcken rinner ut i en sjö. Jag hoppas att du njöt av den här promenaden tillsammans med mig och har lärt dig nya ord. Kommentera och följ mig för mer svenska.